Då var vi tillbaka hos Matt Haig i How to Stop Time, bok nummer 269 i min läsutmaning 2023. Fjärde boken jag läser av Matt Haig, två av dem har jag tyckt väldigt mycket om. Och nu har jag nog hittat en andra också som jag inte riktigt tyckte så mycket om. Här följer vi Tom Hazard som eh, har en eh, viss hemlighet. Han lever fortfarande i nutid men han är eh, om det är 400 eller 500 år gammal vid det laget. Han åldras eh, tio gånger så långsamt som alla andra människor runt omkring honom. Inte riktigt alla, men de flesta runt omkring honom. Så att han lever ett liv där han hoppar runt och byter plats att leva på för att inte bli avslöjad med jämna mellanrum. Boken hoppar mellan flera olika tider. Den är tyvärr väldigt obalanserad. Alltså, historien i nutid är ju på något sätt intressant. De historiska redogörelserna är inte lika mycket. Det blir lite hundraåringen-känslan också när han ska väva in att träffa, jobba för Shakespeare och grejer tidigare i historien. Jag har lite svårt för den eh, tropen att eh, på något sätt förvränga historien och kasta in en till synes ganska ointressant karaktär mitt i historiens vingslag. På det sättet. Jag kommer ge den en två utav fem. Den är inte usel, det är, väl, det, är det är okej skrivet och det är en ganska ändå hyfsat snabbt tempo i den. Jag har inga stora problem att ta mig igenom den men eh, nej, det lyfter inte och jag, har, jag fattar inte riktigt något tycke för karaktärerna tyvärr.